Forever och låten Somebody One som ni gjorde med Londra också är en härlig mashup som en öppning på showen idag. Precis. Vilket år ni har haft. Fantastiskt. Fantastiskt. Och senare idag så ska ni göra en musikplatskonsert efter 1:30. Då kommer ni köra en hel show här. Jajamän. Med er låtar. Men ni ska få vara med oss under showen i P4 nästa finalen också och sitta i juryn. Precis. Ja, applåder för The Lovers of Aldare som tar plats. Idag och de...